nu när han springer här precis bakom. Nästa med. Förutsägbara. En aning faktiskt. Välkommen tillbaka till lite Fortnite. Som ni ser på skärmen framför er så har jag införskaffat mig en liten webcam. Jag har även funderat på att börja livestreama. Kommentera gärna nedanför filmen om ni tycker att det är en bra idé. Om det är någonting som ni skulle uppskatta och även vilja titta på. Idag kör jag solo mot squads och försöker även hitta den nya legendariska Chug-Juggen. Utan egentligen mer att ha att säga om detta så hoppar vi direkt in i filmen och kör igång, så får vi se hur det går helt enkelt. Vi klipper den direkt, får upp armen lite. Kika här inne. Där det var tomt. Jag vet knappt om det var någon annan som landade i Salty Springs idag. Jo, där var någon. Två. Oj, oj, oj. Chug-chug. Eller vad fan heter den? Han hade scar så det... Double HS. Någon till som vill komma utmana? Där var en. Och där var sista. Jag tror vi satsar på den här på en gång. Chug-juggen. 15 sekunder. Jag tror jag har en kista här inne med. Ska vi se vad vi vill ha för kul. Den vill jag ha, den vill jag ha. Den vill jag ha. Och dem. Sen är jag väl ganska nöjd här. Här är det ju till och med någon. Vi kör sneaky beaky like. Där på fläsket. Han stänger in där. Han lämnade till och med. Se vad de har gjort på övervåningen. Om det är något här. Ja. Så man kan komma upp tänkte jag. Saken är att jag tyckte det var en här till här omkring. Han som sprang förbi här på baksidan, han sprang väl inte in, tror jag inte. Fintas lite. Kolla nu när han springer här precis bakom. Nästa med.
förutsägbara. En aning faktiskt. Springer upp precis samma håll som jag bygger upp på. Fick jag en med en trap, det betyder ju att det är någon i Vita hus. Ja, oh, han dog i och för sig, så jag fick han på en gång. Faktiskt. Konstigt nog. Om man inte gick in i den två gånger visserligen. Det har ju en annan gjort någon gång. Ja, titta, där dog en till rackare. Vad gör de där borta egentligen? Här kommer det. Ah!